Jag sitter här i studion med en spännande gäst. Vi laborerar kring ämnet karismatik och väckelse, närmare bestämt den karismatiska väckelsen, Jesusväckelsen. Vi tittar tillbaka i historien och vi följer med Stefan Svärd på hans resa genom livet. Ja. Stefan, kul Tack. Att du är med oss igen. Tack, kul att vara här. Ja. Stefan, du har ju gjort en resa med Herren och vi försöker göra lite olika nedstamp. Det är ju helt omöjligt att täcka en människas liv, men det finns intressanta exempel. Jag tror att Gud ibland, när vi läser Bibeln, vi läser om Josef, vi läser om Moses, vi läser om Jesus, Petrus, apostlarna, så är ju deras, det de gör och det, den historien de är med om, är ju den profetiska uppmuntran för oss. När de misslyckas och sen lyckas, då vet vi att det finns hopp för oss också. Och jag tror att Gud ibland lyfter upp människors liv, och jag tror vi ska lära känna varandra ännu mer, för att det finns så mycket uppmuntran i vår historia om vad Gud har sagt, vad han har gjort, vad han har fört oss igenom höjderna och bergen, men också dödsskuggans dal som han har tagit oss igenom. Och Stefan, idag ska vi göra ett nedkliv i dina unga år, eller rättare sagt sena tonåren, början på vuxenlivet här. Ta oss ner. Vi är i Jesus, vi är 68, 60, vi är någonstans mellan 60 och 80-talet. Och Jesusrörelsen är igång, den karismatiska väckelsen har varit igång. Vad händer nu? Ja, jag hade en stor förmån att få växa upp där under andra halvan av 60-talet och början av 70-talet. Och det var ju en omvälvande period, både i världen i stort. Alltså det hände ju väldigt mycket med stora politiska förändringar. Idag lever vi ju med en politisk högervåg, men då levde vi med en politisk vänstervåg. Jag menar så när vi hade vårt skolval på, när jag gick högstadiet och vi skulle rösta, så hälften av alla i min skola röstade på kommunisterna eller något ännu mer extremt parti vänster om kommunisterna. Alltså det var den miljön. Och det som kallas för Jesusrörelse var ju också lite grann av ett kristet svar på den här vänsterextrema vågen bland unga människor. Och hitta en kristen livsstil som var radikalt annorlunda, men där tron på Jesus var den bärande grunden. Jag bodde ju ute i Järfälla i nordvästra Stockholm och präglades och fångade upp då det som kallas för karismatisk väckelse och Jesusrörelse. Jag kom med i Pingstkyrkan ute i Järfälla. Jag gick ju bibelskola uppe i Orsa. Jag var färdig med den när jag var 18 år. Och då bad jag till Jesus, vad vill du att jag ska göra nu? Och då får jag under bön på mina knän ett så här dramatiskt svar. Gud, det kan vara väldigt konkret när han talar. Han sa kort och gott så här, den inre rösten: flytta tillbaks hem till dina föräldrar i Järfälla och ta kontakt med Philadelphias utpost i Jakobsberg. Och gå med där och engagera dig där. Jag hade aldrig varit i den där Philadelphias utpost. Jag kände inte ens till att den existerade. Så jag gjorde det. Okay. Och sen sa Gud också åt mig, fortsätt gymnasiet. Ja, det där var ett chockbesked. Jag hade hoppats på något roligare att göra. Men ibland förstår man inte i förväg varför Gud kallar oss till ett visst steg. Och även det som kan vara lite dramatiskt och tråkigt kan i slutändan vara väldigt rätt. Så jag flyttade tillbaka till Järfälla, fortsatte gymnasiet, letade reda på Philadelphias utpost i Jakobsberg i Järfälla. Och jag slås av att du inte visste om den här utposten. Du kände inte till den alls? Nej, jag hade aldrig haft med den att göra. Jag har ju varit med lite i
in i Philadelphia, in i Stockholm innan jag flyttade till den här bibelskolan i Orsa som jag hade gått på i 2 år. Så Gud, vad jag ville mena med det är att Gud säger någonting som du inte har någon referens om. Du har liksom inte någon kunskap. Han plockar inte upp någon kunskap som du har, utan han talar om någonting som du inte ens vet finns. Ja, det är lite nej. Och jag har absolut inte haft någon kontakt med, den där utposten var ju inte särskilt känd heller. Ja, så att det var inte lätt att känna till den. Men jag lyckades leta reda på den. Och det var väl inte en ganska traditionell pingstförsamlingsmiljö. Jag kom dit en första kväll och jag blev redan första kvällen hembjuden till församlingens tonåringar och då upptäckte jag att det var 9 tjejer och en kille. Och så kom jag in där. Just det. Och då fick jag reda på efterhand att de här tjejerna hade typ bett Gud ett tag om att det ska komma fler killar. Så jag har aldrig känt mig som så stort bönesvar just den kvällen. Och jag drog med en del kompisar dit. Så att, vad jag hörde dig säga nu var att tjejerna hade bett. Killen kanske inte hade bett att det skulle komma en kille till då. Nej, det var tjejerna som hade bett. Nej då. Så att, och det här var ju, det var en ganska traditionell pingstförsamlingsmiljö och jag hade ju då befruktats av de här nu nya rörelserna med karismatisk väckelse och Jesusrörelsen och det spännande var att den här utposten beslutade då att kalla Stanley Sjöbergs bror Kjell Sjöberg som pastor. Han hade ju då varit missionär i Pakistan. Just det. Och jag visste ju inte vem Kjell Sjöberg var då. Men jag tyckte det lät spännande. Så att han började som pastor där ungefär samtidigt som när jag var klar med min bibelskola i Orsa och flyttade tillbaks till Järfälla och Kjell kom ju med stora visioner rakt in i situationen och kom från global världsmission. Just det. Så att och det här inträffar hösten 1973 och jag hade ju då mina kopplingar in i Jesusrörelsen och in i den karismatiska förnyelsen så min agenda var ju att föra in det här i en vanlig och lite mer traditionell pingstförsamling. Mm. Och Kjell Sjöberg, han var ju alldeles ny i Sverige då, kom från Pakistan, men han fångade ju upp de här nya impulserna blixtsnabbt. Så att han förstod ju vad som var på gång och vad som rörde sig i tiden. Så att det var en väldigt spännande resa som började. Alltså, dels hade Kjell stora visioner av att utveckla en församling som växer och planterar församlingar. Mm. En av hans grundidéer det var ju att en modern storstad som Stockholm behövde fler församlingar. Just. Inte framförallt ute i förorterna där det var väldigt tunt med kyrkor. Mm. På den tiden och samtidigt fanns då den här impulsen av den växande Jesusrörelsen och karismatiska väckelsen som kom in i den här miljön och så att vad jag förstår här är ju att du får tilltalet, är du på Trunnagården då eller? Ja just det, men detta är Betelseminariet eller vet du? Det hette ju då Betelinstitutet. Det var ju den största fristående bibelskolan i Sverige då under hela 70-talet. Ja. Och det var väl egentligen huvudalternativet man ville gå på bibelskola och åka på ett internat någonstans. Just det. Men du får tilltalet där att flytta hem, gå klart gymnasiet, flytta in hos föräldrarna och gå med och engagerade i den här församlingen. Helt ovetande om att det kommer en man från andra sidan jorden vid namn Kjell Sjöberg som blir pastor där.
Och du, och någonstans så positioneras du i gemenskapen och tillsammans med Kjell Sjöberg som du sen får arbeta tillsammans med. Ja. För den som inte känner Kjell Sjöberg, jag vet ju lite grann om honom. Mm. En profetisk förebedjartjänst, vad mer kan du säga om Kjell Sjöberg och hans historia? Ja, han och hans bror Stanley Sjöberg, det var ju två unga, mycket framstående pingstpredikanter på sent 50- och 60-tal. Kjell åkte ut som missionär någonstans i mitten av 60-talet, så han försvann ju från den svenska arenan ganska länge. Men det var ju han som byggde upp svensk pingströrelse i Pakistan. Mm. Så han gjorde ju en banbrytande missionsinsats och grundade församlingar och sånt här. Men de kände väl att de behövde komma tillbaka till Sverige, och deras enda son skulle ju gå, och ville man också gå ett svenskt gymnasium, och det fanns familjeskäl till att flytta tillbaka. Just det. Men det här skapade ju en väldigt spännande tid i den här, alltså från början var det ju en utpost till Philadelphia. Bland det första Kjell sa, det var ju att det här behöver bli en egen församling. Det kan inte längre bara vara en utpost i Philadelphia. Så att bilda Järfälla pingstförsamling, det var ju en av första projekten. Och vid den tidpunkten var det ju väldigt kontroversiellt att bilda församlingar. Alltså det uppfattades ju alltid som splittrande. Och inom karismatiska väckelsen och inom Jesusrörelsen så var ju inte församlingsbildande någon fokusfråga vid den tidpunkten. Mm. Så det här var ju en väldigt ny tanke som Kjell förde fram, att bilda nya församlingar. Mm. Och han skrev till och med ett litet häfte vid den här tidpunkten, att Stockholm behövde 20 nya församlingar. Det här uppskattades inte alls inom dåvarande pingströrelsen. Ja, just det. Så när vi bildade Järfälla pingstförsamling i, jag minns rätt, var det i början av hösten 1974, så var det en rejäl kontrovers bakom det där. Så att den här nya församlingen blev ju lite brännmärkt av pingströrelsen. Ah, okay. Men för det var ju Petrus hade väl ändå, han hade gått ut med en pingstförsamling i varje stad, va? Ja. Var det Petrus eller var det liksom... Ja, det var ju Levi Petrus gamla doktrin, men just det. Frågan är ju bara hur man definierar en församling i varje stad i en storstad med många kranskommuner. Alltså det fanns ju självständiga pingstförsamlingar runt om i Stockholm, i Södertälje, i Solna, i Lidingö, Sollentuna. Mm. Så att det var ju inga omöjligheter, men det var ändå väldigt kontroversiellt att vi skulle bilda eget i Järfälla. Så att jag fick ju där vara med och bilda en ny församling. Nu hade ju den exceptionella förutsättningar genom att det var från en stor utpost till Philadelphia, och 190 stycken blev medlemmar i församlingen redan från starten. Just det. Andra församlingsbildningar brukar ju oftast vara mycket mer småskaligt. Men vi var 190 vid starten. Mm. Och där börjar ju en otroligt spännande resa under de närmaste 7 åren. Alltså dels upplevde vi mycket av en förnyelse i församlingen. En pingstförsamlingsförnyelse kan man väl säga. Men sen pratar vi en andlig förnyelse? Ja, både och. Alltså dels hade Kjell nya tankar kring att organisera församlingar. Han förde ju in det här cellgruppstänkandet till exempel, som då var ganska nytt, radikalt, inspirerat av Jong Isho i Sydkorea. Så vi organiserade upp hela församlingen i mindre grupper. Fanns inte bönegrupper innan, eller? Nej, inte på det systematiska och genomtänkta sättet. Det blev en förnyelse av den funktionen. Mm. Och Kjell trodde på mig också, så redan när jag var 21 år, 1970,
75 så valdes jag in som äldstebroder i Järfälla pingstförsamling, och det var också unikt i en pingstförsamling då man sån ung person kom med äldstekåren, och det kändes som ett stort förtroende. Ja, visst. Men min agenda var ju också att föra in i församlingen allt det man hade upplevt i den karismatiska förnyelsen och i Jesusrörelsen. Så att jag och en god vän, vi tog bland annat initiativet att starta upp ett Jesushus. En kristen kommunitet i ett stökigt bostadsområde, och det låg dessutom nära den här kyrkan som vi byggde sen som Järfälla pingstförsamling. Så att där vi försökte bilda en kristen vardagsgemenskap med först var det bara en massa singlar, sen flyttade in en familj också, men de fick ha en egen lägenhet, men bodde nära oss andra. Just det. Så att en liknande bildades ut i Bro. Kjell stack ut hakan och Järfälla pingstförsamling började som församling växa väldigt snabbt. Så det var Sveriges mest växande församling. Just det. Mellan 1974 och 1981. Så att de här 190 var ungefär 650 medlemmar efter cirka 7 år. Just det. Så att det var oerhört lärorikt hela den här perioden. Dock kände ju inte jag att det här karismatiska fick något fullt genomslag i församlingen, att kring musikstilen, alltså det var blev lite blandning mellan gammalt och nytt. Vi sjöng de traditionella pingstsångerna och sen omväxlade vi det lite med moderna lovsångskörer och liknande, så att jag kände ju aldrig riktigt att det i församlingen helt slog igenom med den karismatiska väckelsen och det man upplevde i. Det var öppet för det. Det fick en viss påverkan, men inget hundraprocentig påverkan. Ja, just det. Var det ju aldrig. Och där fanns ju en längtan ifrån kanske delar av församlingen att det skulle bli att församlingen mer eller mindre skulle påverkas av den karismatiska väckelsen. Ja, jag hörde ju till dem. Ja. Men det var en liten blandning av traditionell pingstförsamling och en ganska förnyelseorienterad församling. Men det roliga var ju också att hela människor kom till tro. I den här tillväxten vi upplevde, det var ju också många kristna som kom med. Men en hel del av växten bestod i människor som tog emot Jesus och blev kristna genom vårt arbete. Så att jag berätta en märklig upplevelse om Guds tilltal. Jag står i vårt kommunitetskök en dag och diskar. Plötsligt säger den helige ande till mig att det kommer att komma 10 stycken till er direkt utifrån som kommer att ta emot mig. Som kommer bli kristna ungdomar som där ni inte har gjort någonting. De ska bara sändas till er. Några månader senare knackade det på dörren i min kommunitetslägenhet. Där står en kristen kille som har med sig en nyfrälst kompis. Erik, han var väl då 17 år tror jag. Han kände till vår kommunitet och ville presentera Erik för oss för att vi skulle kunna vara med och hjälpa till och ta hand om Erik. Och då får jag höra att Erik och hans 9 kompisar hade varit ute och promenerat dagen innan. Det var alltså ett gäng som sökte i nyandlighet. Tonårsgrabbar som sökte i nyandlighet och höll på med testade asiatiska religioner. Och kvällen innan hade de mött Jesus när de hade promenerat på en väg i Spånga. Jaha. Och råkat komma i kontakt med den här kristna killen som direkt sammanförde dem med oss. Och någon dag senare fick jag träffa hela gänget. Det kallades för Spånga-gänget. Just det.
Och det märkliga var att jag fick det här tilltalet när jag stod och diskade, alltså att de skulle komma. Mm. För då hade vi haft en period, vi tyckte det var för få som blev kristna. Och jag plötsligt stod vi med 10 stycken totalt nyfrälsta 17-åringar som vi då fick direkt börja undervisa och vägleda i kristen tro. Just det. Men när du säger att de mötte Jesus, alltså hade alla en syn av Jesus? Det var en dramatisk upplevelse, någon form av uppenbarelse de fick bara när de var ute och gick på en väg. Oj, vilken grej. Ja visst. Och hela gänget är kristna idag. Ja, det här var ju några år sedan. Det här inträffade, jag tror det var hösten 1975 eller något sånt där. Just det. Jag fick själv vara med och döpa en del av grabbarna. Och alla idag är kristna, de flesta är med ute i Skogakyrkan ute i Kungsängen. Just det. Och så att det är... Men det intressanta är det långsiktiga, att de möter Jesus, blir kristna, men hamnar i en bra församlingsmiljö, och att man ser att de följer Jesus många år senare. Just det. Det är det som är det intressanta i det här. Under tiden du är i Järfälla där, så vet jag att vi har några få minuter kvar här, så vet jag att du får ett tilltal, ett väldigt speciellt tilltal, att byta geografisk adress. Ta oss med kort på den resan. Kjell Sjöberg hade en vision. Stockholm behöver 20 nya församlingar. En kväll i min cellgrupp i kyrkan får vi besök av ett ungt par som bor ute i södra Stockholm, i Handen, i Brandbergen. Mm. De vill att vi ska be till Gud för dem, att de ska få en lägenhet i Järfälla. För de sa att i Handen, Brandbergen, är det så få kristna. Det är ett stökigt område. Vi vill flytta till er, till Järfälla. När vi ber för dem säger Gud till mig: ni ber fel. Ni ska inte be om bostad för dem i Järfälla. Ni ska flytta till dem istället. Det slog ner som en bomb i min hjärna. Jag säger till min fru efteråt, efter samlingen, och då säger hon, jag fick till mig exakt samma sak när vi bad om det här.